Okej då, så spaghetti aglio e olio. Tror jag att det uttalas. Har jag fel så rätta mig jättegärna. Jag är inte italienare. Men hur som helst ska vi prata mycket med de här tre fingrarna idag. För vi ska ta och göra den här klassiska rätten som görs väldigt enkelt och är väldigt snabb att göra dessutom. Men vi ska ta reda på om man kan göra det på loppet om 10 minuter. Eller till och med under 10 minuter. Så, nog med mitt snack. Jag sätter igång timern. Där, nu rullar vi fett alltså. Okej, så vi kommer börja med att droppa den här härliga spagettin. Klassisk pasta. Går i lite i vatten här som jag har i. Boom. I med lite salt, eller inte lite, rätt så rejält med salt faktiskt. Och så ska det bara få koka ner här nu. Maxa denna här så det kokar. Oj, kom igen Filip, kom igen. Så, perfekt, eller? Ja. Sådär, okej, nu så, boom. Det är på. Pasta aglio olio innehåller fem ingredienser. Om ni undrar varför jag är stressad så är det för att jag måste få klart detta på 10 minuter. Kommer jag göra det eller inte, det vet jag inte. Hur som helst, vitlök är nummer ett ingrediens. Aglio betyder ju liksom vitlök. I olio tyder olja. Så vitlök och olja, det är de två grejerna man måste ha i. Sen kan man även ha lite basilja och lite chiliflakes för att få liksom hettan. Okej, timern är på 9 minuter kvar snart alldeles strax. Så, det vi ska göra är att börja med att hacka upp. Nej, vi börjar med att hälla i lite vitlök tänkte jag säga. Mumlar, det gör jag också, det är så jävla bra. Vi går in med god kvalitets olivolja. I många hem så vet jag att det finns så här Zetas olivolja. Den är god i många fall också, men vill man verkligen lyxa till det när det gäller att liksom ha en god olja bara, så tycker jag att den här rackan här är fruktansvärt trevlig att ha. Finns att köpa i de flesta livsmedelbutikerna. Och så här enkelt är det att om när det gäller just olja, så köp den du tycker är god helt enkelt. Och det är svårt att säga så här, köp en bra kvalitetsolja. För dig så kanske det betyder någonting lite mer gräsigare i smak, men den för mig lite mer mildare. Det handlar mycket om smak, samma sätt som vin och... Det är en smaksak egentligen, grund och botten. Hur som helst. Nu hackar Filip upp rätt så rejält med vitlök. Jag kommer göra en portion av den här rackan nu. Och här tänker jag mig att jag kommer att hacka upp 3 vitlöksklyftor ungefär. Jag tror jag blir rätt lagom för Filip. Det kommer vara jättemycket vitlök, men det är det rätten handlar om. Oljan här ska egentligen inte vara skrikande varm. Liksom. Den ska vara rätt så... Ja, men, den ska vara liksom inte... Den ska inte fritera om ni förstår vad jag menar. Den ska liksom vara lugn egentligen. En lugn olja. För det som händer här nu är att vitlöken kommer att smaksätta själva oljan. Och det är det som sen gör så att det blir himla gott liksom i den här lilla rätten. Lite chiliflakes går också i. Du kan ha chili, du kan ha liksom i... Ja, det är chiliflakes som man går i. Så rätt så rejält med chili, tänker jag mig. Så där kommer jag klara det sen. Det ser ut att vara lite för mycket för filipillen, men vi får se om det funkar eller inte. Så, det här lägger vi här nu och låter det så här gotta till sig. Och redan nu så doftar det otroligt gott. Jag vill säga att detta här är en rätt som vem som helst kan göra där hemma. Jag tror ni där hemma också kan göra den. Fuck alltså, jag är mumlar för mycket nu känner jag. Varför? Jo, för att jag har precis kommit från gymmet och jag är fett hungrig. Ni vet hur det är, eller hur? Hur som helst, vi ska såklart ha i lite örter i. Man kan välja sig vilken typ av ört här egentligen. Persilja är traditionellt och det är många kreatörer som gjort den här rätten innan. Detta är egentligen bara min tagning på det. Det är rätt så likt de flesta annars, men jag vill bara... Visa att det inte är så jävla svårt att göra detta. Hur som helst, persilja går i. Man kan ha timjan, man kan ha basilika, man kan ha i rosmarin, vilken ört som helst kan man ha i. Men detta skivas bra ner. Lite så här tunt och snitsigt och fint. Och nu så ser man här nu, känner man att oljan börjar bli lite för varm, som i detta fallet. Då har man i lite olja för att bara lugna ner den. Och så sänker man värmen samtidigt. Så är den perfekt nu då. Så. De här är i princip klara nu. Oljan håller på att smaksättas. Jag stänger av plattan faktiskt. Rent av. Och sen så hackar vi ner den här sista biten här nu. Och så bara vi låter den här. Är de med? Oj, nu kokar nästan över här. Shit alltså. Sätter den där då. Ja, vad nära att det kokt ur där. Jajamensan. Hur som helst. Så pastarätter är ju en sån grej som är himla trevligt att göra. Kan jag känna. Och det är också väldigt enkelt framförallt. Och extra kul är det också när man gör det på ett bra sätt. Och det är så här, många tycker att det är svårt att... Åh gud vad gott med tid jag fick nu känner jag. Många kan tycka att det är rätt så svårt att få till en bra pastarätt. Framförallt när det är små ingredienser. Men i mitt fall så tycker jag, alltså jag tycker faktiskt genuint raka motsatsen. För ju färre ingredienser det är, desto lättare är det egentligen att laga maten, eller hur? Allt handlar bara om råvarorna man använder sig av och liksom hur tillagningstekniken går till. Det är inte så jävla svårt att misslyckas om man har 5 ingredienser, eller hur? Framförallt inte om det är goda ingredienser. I mitt fall så tycker jag detta är rakt av handlar om oljan. Det är det handlar om. Liksom. Det är oljan som ska binda och en bra pasta. Liksom. Spagettin här har några minuter till på nacken tror jag. Vi ska koka den al dente. I tanke att vi ska avsluta den som sagt här i den här härliga oljan. Så nu också bara ligger och har det mysigt där i. Så hackar ni lite sån här kebabisare och sen bara
Lägg det åt sidan. Så där någonting då. Boom, vi har goda 5 minuter kvar. Det känns faktiskt väldigt, väldigt bra. Det enda som gör mig lite så här smått orolig är spagettin. Sådär. Har ni någon sån här bra pastarätt som ni brukar göra hemma? Alltifrån det kan vara carbonara till andra härliga pastarätter som ni kanske till och med vill att jag ska testa. Tycker att du ska skriva en liten kommentar. Den är i kommentarsfältet. För pastan är för fullt ös just nu också. När det gäller att salta pastavattnet, så det som jag har fått lära mig på restaurangen är att salta pastavattnet tills du får. Det så smakar som att du tagit en kall sup. Alltså tagit liksom ett glas från havet. Så jävligt äckligt är jävligt äckligt. Men det är så man smaksätter pastan in på djupet liksom. För undviker man den här sältan i början när man väl kokar pastan, då kommer ju såklart inte pastan att smaka mycket. Sältan hinner inte penetrera in. Samma sak gäller potatis eller liksom andra grönsaker man kokar och liknande. Nu säger jag här även att okay. Det var en lite för het olja kanske, men det kan vara gott med lite krispighet här i. Men man kan alltid smaka den. Känna att fuck, det är gott alltså. Ja, men det är fruktansvärt gott. På tal om sälta så saltar jag även lite den här oljan. Det kan vara rätt och trevligt. Så, i med det där. Och sen bara väntar vi egentligen nu tills pastan är klar. Så vi har 4 minuter på oss. Så vad ska vi snacka om då under tiden? Det är en bra fråga. Jag kan känna det att när det gäller just matlagning generellt. Vi tar lite så här matlagningsfrågor då. Generellt så tycker jag att matlagning är en grej som ska stå en väldigt nära hjärta. Man måste kunna vissa basgrejer för att lyckas med framförallt matlagningen. Gör man inte det så har man det svårt i livet liksom. För att, let's be real liksom. Alltså, du äter frukost, du äter lunch, du äter middag. Ibland skippar man frukost såklart, gör jag också det. Men då känner jag att om man ska äta 3 mål om dagen, minst, i resten av ens liv. Varför inte vara bra på att göra de här 3 målen? Varför inte visa den respekten till sig själv att lära sig? Ta den tiden att faktiskt lära sig. Bör inte lära dig att bli mästare på det. Utan bara så här, lära dig smågrejer, tekniker framförallt. För jag tycker att matlagning generellt handlar inte om framförallt recept som många tror. Utan det handlar liksom om matlagningstekniker. Hur man ska applicera olika saker på andra grejer. Det är på den nivån jag tror att man utvecklas mest på. När man inser så här, eller när du vet när poletten börjar trilla ner. När man upptäcker shit alltså. Mat handlar inte om recept utan handlar bara rakt om min principer. Gör jag på detta sättet så blir det så här. Gör jag inte så här på detta sättet så blir det så här. Om jag grillar den här grejen så här. Och om jag kokar den här grejen så här så blir det liksom olika grejer. Det är en kul liten sån tanke i alla fall. Hur som helst, vi kollar till pastan nu för nu börjar det närma sig sluttiden. Pastan är alldeles strax klar. Tror jag. Vi tar och smakar. Mm. Ja, 1 minut till. Då har vi 1,5 kvar minut på sen att få ihop den här rackaren. Mm. Det tror jag vi kan lyckas med faktiskt. Pasta koka. Yeah, yeah. Någonting mer Philip vill säga? Jag vet inte riktigt. Ska jag fundera om vi ska klippa här nu? Eller inte? För jag tror så här. Det finns massor med recept jag kan tänka mig att laga på den här kanalen. Det finns massor med... Det finns massor med... Jag är så ruggigt hungrig så jag hoppas du förstår det. Det finns massor med recept som jag vill laga på kanalen. Och jag älskar, genuint älskar när ni kommer med förslag. Så har ni så haft massor med förslag eller bara en tokig idé kring matlagning så tveka inte bara. Skriv en liten härlig fin kommentar där nere så blir Philip jävligt glad. För att det är det jag vill med detta här lilla kanalen helt enkelt. Jag vill att vi tillsammans, du och jag, ska liksom växa som matlagare. För jag är inte expert på mat. Jag är bara en matintresserad människa som tycker det är kul att framförallt lära ut till er och samtidigt så här utvecklas. För det är många rätter jag gör även här som jag inte gjort innan. Men det gäller liksom att ha lite viss förståelse. Nu vet jag att pastan är klar så jag behöver ta fram den sillelinen. Den ska vi ligga här. Mm. Så den häller vi av här nu pastan. Nu tänker du, men Philip innan du häller av, spar lite pastavattnet. Ja, men det kommer jag göra. För det finns här i såklart. Klart jag Philip sparar pastavattnet. Pastan går i här i oljan. Och så ställer vi lite av det här pastavattnet. Vroom, det går in. Och sen lägger vi den där. Och sen här nu så ska detta bara förslungas ihop egentligen till en härlig cohesive sås som det heter. Eller egentligen en härlig, trevlig liten homogen sås kan man också kalla den för. Så vi bara rör ihop det här lite grann så här. Ni ser en... Vad trevligt. Vitlöken blir en aningen krispig känner jag nu. Men det var för den här jävla kokplattan är så svår att kontrollera. Så jag ber om ursäkt för det i förväg. Så som helst, 37 sekunder kvar. Vi har detta helt enkelt. Det ska vara lite kokpunkt. Ser härlig, fin, trevlig liten pasta-linen klar och redo här nu. 26 sekunder kvar. Nu är det här.
En liten pastatradition i Italien så ska man ju kasta den här pastan minst så här, jag minns inte var 47 gånger och sånt. För när man gör det så får man in mest luft in i pastan. Och man vill ju ha liksom luftighet och den här krämigheten ska liksom ligga i. Så 10 minuter kvar. Tänkte jag säga 10 sekunder kvar. Oj, nu måste vi snurra oss igen. Så vi snurrar den lite grann så här. Ni ser hur härlig den här har blivit. Och sen så linar vi bara upp den. Egentligen. Eller så gör jag bara så här. Boom. Fille. Du lyckades. Wow. Jag är så hungrig. Tyst med dig nu. Stå. Där har vi den. Pasta alio e olio. Tror jag uttalas. Hoppas ni tyckte om det så här. Har ni det så ge mig en tumme upp. Vill du se mer med mig? Prenumerera på kanalen. Vill du se fler pastarätter och liknande sådana här snabba? Så skriv en liten kommentar. Vet att videon blev flummig, men hej. Vem fan är inte flummig när man lagar mat egentligen? Jag ska ta toppen här. Med en liten sån här. Såklart har jag förberett så fint. Fiffigt. Och sen här då här har vi en pasta. Aglio e olio. Pasta aglio e olio. Jag tycker det är kul namn att säga. Mm. Satan vad gott.